It cannot be done. Inte med den attityden. Jag kan. Tio koppar till den som hoppar över, lovar du? Yeah. Easy. Tackar du. Vänta, va? Vänta, va? Fan, gjorde du där? The power of alchemy. Jaha, men. Det där var typ två guld du slängde bort. Han är bara ledsen över pengarna. Två guld som du slängde bort. Jag ger mig mina koppar, tycker jag. Fett värld, right? Hoppa ner först. Damn right. Ska få min value.